25. Ja, det är Tommy. Telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lur? Ja, det är Tommy. Ja, det var Göteborgsvarvet detta, ja. Hej du. Hejsan, jag heter Sonja av Silverstolpe. Ja. Hej vännen, jag har en liten fråga. Är det nu bestämt sträckningen av själva varvet? Är det bestämt redan? Sträckningen? Ja, alltså ja, vilken... Ja, det är samma som förra året. Förra året, ja. Alltså det som skulle kunna ske, det är ju små, väldigt små förändringar. Just det, här förstår ni vännen, skulle ni kunna gå med till Viljes. Det är så här att jag och några väninnor kommer att sitta den aktuella helgen uppe i Johanneberg på min lya där på 350 kvadrat. Och jag skulle tycka, tidigare år har det varit så att vi inte har kunnat bese spektaklet och man vågar ju sig inte ner med lårben och allt vad det innebär. Men nu kommer Nini Claude från Frankrike med sin lilla chihuahua Xerox. Och vi kommer att sitta på balkongen och då undrar jag, skulle ni kunna tänka er att dra om Göteborgsvarvet lite så att vi kan sitta där och bese det på hyfsat nära hållen då? Det får du nog prata med våran banchef om. För att det skulle vara trevligt. Sedan... Nej, det finns ingen möjlighet till det, vet du. Tyvärr. Du vet att varje liten ändring vi gör på varvet, ja, betyder ju att vi får kompensera på andra ställen. Det så där är att få ihop de där metrarna, som det får inte slå på mer än om det var 30 meter eller sånt där. Det är väldigt lite, alltså, så att varje liten förändring medför stor förändring. Förstår. Skulle man kunna få några stycken av deltagarna att klä ut sig till romerska legionärer? Muskulösa män som springer förbi bronsfärgade. Är det möjligt? Nini Claude har nämligen en fabless för det gamla Rom. Ja, du får väl höra. Kan ni försöka dra i de trådar som finns, så ser jag fram emot att Göteborgsvarvet närmar sig oss. Det skulle vara trevligt. Okej. Tack för ett vänligt bemötande. Ja, det är bra du. Tack så mycket. Hej. Ja, det är Tommy. Telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lur? Ja, det är Tommy. Telefonerar. Bara hos Nya Morgongänget på Mix Megapol Göteborg.